Då har vi en klar tecken utav rättsskipare i ring A. Gamle storboksan Leo Weinman. Handlar alltså om senioren A-kategori 64 kilo. Boxandes i rödhörna för Darna BK, Heitem Lamus. Böden är i blåhörna, boxandes för Winning BC, Mohamed Al-Maliki. Cross questions, cross rules.
y den sista diplommatchen i ring C. Ett delat domslut. Så vi har en vinnare i den blåhörna, Magnus Furuset från Jessheim Boxing Club i Norge. Därmed är matchen slut i divisionen. Och vi tackar alla ni som ställde upp och dömde och hjälpte till att döma igår. Tack så mycket. Oh!
Resultat i ring A. Vi har ett delat domslut, split decision. We have the winner in the red corner, Ethan Larus from Narva VK.